Här när jag ska förenkla så kan jag göra det här på två sätt. Jag tänkte att jag kan visa båda. Det första sättet är att multiplicera på vanligt sätt som om det var två stycken parenteser så här. Och det jag får då är minus 2 multiplicerat med minus 2 som är 4. Minus 2 multiplicerat med I som är minus 2 I. Minus I multiplicerat med minus 2 som är plus 2 I. Och minus i multiplicerat med plus i som är detsamma som minus i i kvadrat. Minus i gånger i, det är minus i i kvadrat. Och här har vi det mitten att mittentermerna tar bort varandra. Så jag har fyra minus och i i kvadrat det är minus ett. Så det blir minus ett där. Så det här är lika med fem. Så. Okej, nu sa jag att jag skulle visa ett annat sätt att lösa den här också. Minus två, minus i. Minus två, plus i. Så det här är alternativ två och då använder jag mig av konjugat. Sådär konjugatregeln. Därför jag ser att de här båda termerna är negativa. Så då kan jag bryta ut ett minustecken här. Så jag kan skriva minus här. Och så ett multiplicerat med. Och så sen får jag 2 plus i. Minus 2 plus i. Sådär. Och det här kan jag skriva om på följande sätt. Som i plus 2, Det spelar ingen roll vilken ordning jag sätter de här. och Det är bara för att få i minus 2. Så ser ni tydligt att jag kan använda konjugatregeln på det där. Så det här blir minus 1, parentes. Första termen i kvadrat. Sådär och så sen är det minus andra termen i kvadrat som är 4. Sådär. Och Det här är då minus 1. Parentes 1 i kvadrat det är minus 1. Minus 4. sådär. Så det blir minus 1 multiplicerat med minus 5. Och Två stycken negativa tal multiplicerade med varandra det blir positivt. Så minus 1 multiplicerat med minus 5. Det är 5. Sådär. Så vilket sätt ni väljer det är upp till er. Ibland så kan det vara lättare att göra det här men ibland så är det lättare att använda sig av konjugatorin Det beror lite grann på hur, hur talen där ser ut.